Ja, för fan. Jag och brorsan, va? Mm. Glenn, jag och brorsan. Ja. Åkte ner till Japan förra helgen, vet du. Fick vi ta upp sådana första klassbiljetter, vet du. Det kan jag säga, första klass. Helvete, vilken service det är. Så är det där, då? Tar de in en snubbe från andra klass. Fick vi i första klass skjuta paintball på honom. Det var jävla roligt. Då är det sådana... Ingår det i biljetten? Jajamän, vet du. Då får man döna på sådana. Ja. Tar vi upp fotbollar, vet du. Får man skjuta döningar på den killen. Ställa upp lite fotbollsmål och... Men det är ju lite taskigt nästan. Ja, det är det, vet du. Ja. Så att, nu ska du få smaka, sa brorsan Glenn, vet du. Och bara ta tag i gubben, vet du. Hoppa in från vänster in med armbågen djuren på han, vet du. Så då... Det låter obehagligt nästan. Ja, det var inte kul. Nej, det var inte roligt. Inte kul för